Släpp upp nackstödet till toppläge och dra ut banden i den interna selen tills det tar stopp. Dra upp dragkedjan och vik undan klädseln. Kroka loss båda bältesbanden från metallplattan. Börja att lossa klädseln genom att knäppa upp knapparna på sidan. Dra ner dragkedjan och lyft klädseln över den nedre bältesguiden. Ta tag i båda bältesbanden och dra ur dem ur axelmuddarna. Öppna bälteslåset och lägg undan grenbandsskyddet. Lossa och lyft klädseln över bältesguiden på andra sidan. Ta tag om klädseln i fotändan och dra rakt ut. Arbeta dig från sida till sida. Tryck ned klädseln och lyft den sedan över huset till justerbandet. Dra igenom bälteslåset och dra igenom båda bältesbanden. Sätt handen under klädseln och tryck uppåt så att linjalen lossnar. Linjalen är den lilla plastpinnen du kan känna på insidan av klädseln. Lossa försiktigt kardborrebanden runt nackstödet. Vrid klädseln så att den kommer runt nackstödet. Ta tag i nackstödsklädseln och dra uppåt. För klädseln framåt. Lyft resårbanden från krokarna bak på nackstödet. Fäst öglorna på krokarna på nackstödets baksida. Dra klädseln uppåt. Börja med sidorna och arbeta dig uppåt. Avsluta med att trycka till klädseln så att den sitter bra. Trä klädseln över nackstödet. Ta fram axelmuddarna. Centrera klädseln på stolen. Tryck fast kardborren runt nackstödet. Var noga så att klädseln inte väcker sig. Tryck fast linjalen på plats. Lyft klädseln och dra igenom bältesbanden. Dra igenom bälteslåset och montera grenbandsskyddet. Montera samman bälteslåset. Var noga med att banden inte är snurrade. Trä klädseln över justeringslåset och dra igenom justerbandet. Tryck fast klipslinjalen. Lägg klädseln runt den nedre bältesguiden. Dra upp dragkedjan och tryck fast tryckknapparna. Mata bältesbanden genom axelmuddarna och ut på baksidan. Montera bältesbanden på T-barplattan. Se till att banden löper fritt och inte korsas eller snurras. Tryck fast tryckknapparna och dra ner dragkedjan på ryggen.
trä kläds den över den nedre bältesguiden. Dra upp dragkedjan och tryck fast tryckknapparna. Se över klädseln innan du använder stolen.